Den 1 maj öppnar Expo 2010 här i Shanghai, den största världsutställningen hittills. Utställningsområdet är över 8 kvadratkilometer. Man väntar sig 70 miljoner besökare och nästan 250 organisationer och länder kommer att delta. Ett av dem är Sverige, och Sverige har redan presenterat sig här i Shanghai. We are 6 months away from the opening of the World Expo, and today we are opening the Sweden Expo Week, and we are also opening a small exhibition here, a teaser of what will come. As you know, there is a long relationship between China and Sweden. Sweden being the first Western country to recognize the People's Republic in 1950. And one of the official partners, Ericsson, here it is, was already in Shanghai in 1890. Here in front of you is a huge zipper. Sweden is the home country of the significant invention of zipper. Engagemang från många olika svenska intressenter gör naturligtvis att engagemanget i Expo blir stort, engagemanget i och kring Shanghai. Det slutar ju inte med Expo, utan det fortsätter ju. Shanghai-regionen och hela Kina är ju idag en av Sveriges svenska företags absolut viktigaste marknader. Och det måste vi fortsätta att jobba på och vidareutveckla vår verksamhet här. Under presskonferensen så fick vi en fråga från en väldigt ung reporter som undrade, kommer det finnas något spännande för barn i den här utställningen? Och då kan ju vi med glädje säga ja, det kommer det göra, för att barn och barnfamiljer är en av våra målgrupper. Så att som barn så kan man följa en särskild guide i utställningen, och det är Pippi Långstrump. Most of you know what pika is. It's coffee, all sorts of small cakes and buns, and we tend to like it and have it too hot. Vad hoppas du att kineserna, den vanliga kinesen som kommer till den svenska paviljongen, ska ha med sig därifrån? Ja, vår önskan är ju att the spirit of innovation, det vill säga att de ska uppfatta Sverige som ett land som är litet och långt bort i norr, men där det har gjorts fantastiska upptäckter och uppfinningar, och ett land som skapar nya saker och som därför är intressant. Temat för utställningen Better City, Better Life är mycket relevant för Sverige, i och med att vi har så lång tradition i Sverige inom hållbar samhällsbyggnad och stadsbyggnad i synnerhet. Vi har en väldigt bra, mycket erfarenhet, mycket bra kunnande, teknologier och företag inom miljö, inom transportsektorn, energistruktur. Uttaget har vi en stor kunskap att kunna bygga hållbara miljöer, och kineserna är mycket, mycket intresserade av att lära från Sverige. Världsutställningen är en möjlighet för oss alla att sprida kunskap om vad vi kan, att lära oss om Kina, att dela erfarenheter och framförallt bygga relationer för framtiden. Hur tycker du arbetet har gått så här långt? Har det varit smärtfritt, eller är det någonting som som är viktigt att påpeka, tycker du? Om man ser det jag ser bakom mig, så är vi glada att det är 6 månader kvar till invigningen. Det är lite kvar att göra, men jag har full tillförsikt om att allting kommer att bli klart i tid. Det som vi har kvar här nu, som vi ser här, det är ju väggarna ska upp nu, fasader.
installationer och därefter då fit-outen, inredningen. Och det har vi en plan för och det kommer gå att fixa. Det här är en av de större parkerna i Shanghai. Här är ju inte så jättemånga i Shanghai, men det här heter Yushan Park och här hit kommer Shanghaiborna på söndagarna. Och här har vi idag haft en stor aktivitet för barnen i Shanghai framförallt. Alltså de får teckna och det är jättekul. Det är helt fantastiskt. De här barnen de skulle inte teckna för en viss tid. Och när vi kom här i morse så var liksom halva teckningen full redan. Och jag tycker det är så härligt för det är spirit of innovation. Och det var ju just det vi ville få fram, deras kreativitet. Underbart är det.